Robert, ja. Hjälp oss nu. Det är ju jultider, vi har massor med pengar överallt och ficktjuvarna har ett paradis. Ficktjuvarna har ett underbart paradis. Det är så, nu måste man vara särskilt försiktig. Det är till och med så vanligt nu att när jag gick runt här innan och jag snackade med personal så tog jag lite också här. Jag fick det här från kameramannen vi har här. Förlåt. Jag har din mobil här. Hasse. Jag fick det, Hasse, kan du komma här? Jag ber om ursäkt, Hasse. Vi börjar tidigt här. Kolla att du har allting. Du ser. Fan, Hasse snor man ingenting av. Nej. Liksom, nämligen. Ja. Han var jättetrevlig kille alltså. Ja. Jag lämnar alltid tillbaka när det är trevliga människor. Mm. Du, men några tips för man ska skydda sig då? Ja. Jag har tre gillande regler. Mm. Det första är att gör det lite svårare för dig själv så blir det mycket svårare för ficktjuven. Alltså svårt att ta upp pengarna för man har. Precis. Dem, ja. Kanske istället för bakfickan kanske man har någonting i framfickorna. Mm. Lite svårare. Stänga väskan. Stänga väskan. Bara stänga handväskan är viktigt. Mm. Den andra regeln, var medveten. Mm. Så ifall du ska ta ut pengar eller om du går in på ett tåg som är mycket människor. Mm. Håll kanske en hand lätt, inte paranoid, lätt över värdesakerna. Mm. Bara så du är säker. Mm. Och det sista, var beredd att det skiter sig. Ja. Det är egentligen det viktigaste. Ja, men för att det är det där, kommer någon och knuffar till en liksom, och jag har ju varit med om det. Vips, var plånboken borta. Ja. Och då är det viktigt att veta vart spärrar jag kortet. Jag har inte alla pengar på samma konto om de knäcker koden. Det är viktiga grejer. Mm. Mm. Okej. Okay. Så jag tänkte faktiskt, jag tänkte, Lore, kan vi visa lite här hur ficktjuv arbetar? Ska jag göra motstånd eller? Då blir det ett rån, det är inte ficktjuveri. Okej. Okay. Jag vill bara veta, ficktjuv måste först veta vart du har grejerna. Ja. Jag såg tidigare att du höll på med någonting här. Ja. Så bara grev in penna här, men inte så mycket annat. Ja. Så vet jag inte däremot om du hade någonting här i sidofickorna är vanliga. Mm. Sidofickorna, där har folk ofta mobilen. Det är ett dåligt ställe, men där har du, ja, du har nycklar här. Mm. Inte värt så mycket. Däremot kan jag ta ett steg åt sidan här bara. Ett steg åt sidan. Där, perfekt. Så, då har vi nämligen så att jag såg att du hade en klocka här. Mm. Nu klockan, den är svår. Mm. Men får jag behålla det jag tar från dig? Nej. 50-50? Nej, inte den där. Har du bilnyckeln? Har du bilnyckeln först av allt? Nej, det har jag inte. Du ser, bilen, det går snabbt, eller hur? Ja, det gör det. Så bilnyckeln, och just det, jag har den här också. Här har jag den, förlåt. Jag blandar ihop saker. Bilnyckeln har du här också. Lägg tillbaka bilnyckeln, tack. Oh. Lägg tillbaka den i fickan där. Och den där att... Ja. Och du har nyckeln, eller hur? Den är viktig. Ja, nyckeln där. Däremot glömmer till kortet. Okej. Okay. Kortet kan du få behålla. Kortet, kan jag få behålla det? Nej. Underbart. Och då och då kolla klockan. Fel klocka. Fel klocka, ja, då får vi leta upp vem det var som ägde den. Här hade vi din. Yeah. Ja, den. Din gamla brigé. Lägg tillbaka den också, jag ber om ursäkt. Märkte du när han tog den? Vad fan, nu är nyckeln borta igen. Det var väldigt snabbt det här, eller hur? Det var väldigt snabbt. Ja, du är briljant. Ja, okej. Får jag stå här borta? Ja, ställ dig borta. Ja, tack så hemskt mycket. Ja. Vi kommer nu tänka på ett helt annat sätt ute i julhandeln. Och vi är strax tillbaka också. Bra jobbat. Säker på att du har allt. Tackar, tackar. Nej, jag står här.